Okej, nästa. På ett företag finns 80 personer anställda. Skriv ett uttryck för antalet anställda Y som en funktion av tiden X år. Om antalet anställda varje år är ökar med 10 personer. Så vi har bara specifikt antalet då. Det är då det linjära funktioner. Så har vi Y är lika med, ja, vi tar A där. KX plus 1. Så har vi K är lika med, den ökar med 10, det är då svara positiv. Och sen M har vi 80 personer. Så har vi Y är lika med, 10X är där med 80. B ökar med 10%, det betyder vi har förändringsfaktor. Så Y är lika med, C multiplicerar med A upphöjt till X. Därför det är förändringsfaktor vi måste ha. Det är procentuellt. Så har vi C är ju 80 personer. Och A, den ökar med 10%. Det betyder från 100% ökar med 10%. Så har vi 110, 1,1. Så har vi I är lika med C. C är ju 80. Multiplicerar med 1,1. Upphöjt till X. Titta på C. Minskar med 20 personer. Oj, stackars dem. I är lika med. Och jag skulle skriva K där. Minskar betyder att det är negativ. Negativ 20. Så har vi negativ 20. X är där med 80. Eller vi kan skriva på det här sättet också. 80 minus 20 X. Båda är rätt. Det är inget fel med dem. D minskar med 20%, så har vi A från 100% minskar med 20%, det måste vara 80% eller 0,8. Så har vi I är lika med 80 multiplicerar med 0,8 upphöjt till X.